Men nu så ska vi prata om vårt tema. Ett tema som handlar om den ambivalenta hållningen vi har till vår kropp. Vår älskade och hatade kropp. Och den ambivalenta hållningen skulle jag vilja säga att vi också har i det här programmet. Det växer nu fram en rörelse på nätet som är en kroppspositivism. Och de här kropparna är man kanske inte så van att se i offentligt sammanhang, därför att bilden av en normal kropp är ofta väldigt, väldigt smal. Och ja, som ni ser så sprider sig de här bilderna på nätet otroligt mycket. Människor gillar det här och debatten på vår Facebook-sida är verkligen i full gång. Och jag har nu bjudit in två personer välkomna hit. Båda två. Katrin Sutomjärska, som är känd som bloggare och du skriver kokböcker också. Och Maria Engström som representerar föreningen Frisk och Fri. Ja, Maja Engström. Vad sa jag? Maja förstås. Ja. Välkomna båda två. Om jag börjar med dig Katrin. Ja. När du ser de här bilderna som nu växer som en rörelse på nätet, vad tänker du då? Men om man säger, du har ju gått ganska hårt åt människor som är feta eller tjocka. Du säger att de är lata och jag tror till och med att du har sagt obegåvade och äckliga. Du har tagit i verkligen. Varför har du gjort det? Kopplar ju till och med ihop karaktärsdrag med människor som är...